En jättestor tumör faktiskt, som fyllde ut en stor del av hans kranium. Det var en ganska lång operation, men det gick jättefint direkt efter operationen och har fungerat utmärkt sedan dess. Det jag har fått göra är att jag har fått öppna upp skallen här uppe på hjässan, som ni ser. Ta bort en bit ben där för att komma åt hjärnan och rymma ut den här godartade hjärntumören som satt där. Och sedan har jag tagit en bindhinna och satt över själva skallbenet och sen sytt ihop. Och redan 20 minuter efter operationen så hade jag honom i famnen, han spann och åt och ville ge sig iväg och promenera iväg, så att han hämtade sig otroligt snabbt. Ja, så sammanfattar veterinären sitt för Sverige unika ingrepp i Sigges skalle, där en hasselnötstor meningiomtumör avlägsnas från den inte så mycket större katthjärnan. Och nu, kort efter operationen på Blå Stjärnan i Göteborg, är den nyss döende och svårt epilepsisjuka katten friskare och piggare än någonsin. Sigge har blivit en kattunge igen. Vi kan säga att efter sommaren så har han varit ganska däven. Vi har inte känt igen honom. Han har varit matt i blicken och inte orkat lyfta den riktigt, så han har inte tittat upp i ögonen på en, utan blicken har stannat någonstans och så har han inte velat vara ute något särskilt mycket. Men nu sprättar han verkligen runt och kör bredsida mot sin bror Assar. Så katten har blivit i skick som ny? Ja, det vill jag påstå att han har.